This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA. Sebastian Vettel Martinez här med MMA-nytt här på Heroes FC där Lina Landsberg precis besegrade LJ Adams. Jag är en helt dumt slut. Hur känns det? Äntligen har du fått din första proffsvinst. Det känns super. Jag måste säga att det var roligare att möta Panny. Men nej, det känns super. Hon var ju väldigt inriktad på att hon försökte ta ner dig, men hon lyckades inte. Har du tränat mycket på nedtagningsförsvar för att förebygga det? Ja, det är klart. Det är ju, alltså, jag vill ju stå upp liksom, och det är klart att det är det man jobbar på, även om jag är lite sugen på att få slåss på marken också. Men hörnet säger nej, stå upp. Så ja. När tredje ronden var slut och ni stod där och väntade domslutet, var du säker på att du hade tagit matchen eller var du orolig att det skulle gå till henne? Nej, jag var säker på att jag hade tagit det. Och jag märkte då att hon lyckades inte få ner dig, men det var svårt att få bort henne. Var det frustrerande att hamna i clinch så länge utan att kunna separera? Ja, sådär. Alltså, det kändes som jag hade ganska bra koll på henne. Hennes rörelse var ganska förutsägbara så. Så att hon var inte så explosiv. Om man då jämför med Panny som är bättre på att explodera ner och fånga en, liksom, så var det ganska lättstyrt även om man liksom inte får gjort riktigt det man vill. Och i helhet då, vad tyckte du om din prestation och vad tyckte du om matchen? Ja, alltså min prestation hade kunnat varit bättre. Jag har haft 3 veckor på mig. Jag hade jättekämpigt med vikten eftersom jag ju skulle ha semester. Men ja, jag har gjort det förr och gjorde det igen nu. 6-7 kilo sådär på 2 dagar. Men alltså det kunde varit bättre, men jag gjorde ändå mitt jobb. Och sist vi talade så sa du att du vill slåss så mycket som möjligt. När kan vi få se dig slåss igen då? Ni ser nog mig slåss i början på juni. Har du någon information om motståndare eller gala? Ja, det har jag, men jag vet inte om jag får avslöja den. Så att det kommer nog så småningom. Då tar vi det i nästa intervju i så fall. Det gör vi. Okej. Ja, men det här var Sebastian Vettel Martinez här med Lina Akhtar Landsberg som besegrade LJ Adams via enhälligt domslut. Tack så mycket och grattis på din ställning. Tack så jättemycket. Oh my god. Programmet presenteras av betsafe.com.